Okej, det där var ju kul och sådär, men jag tror inte att vi har kommit närmare en lösning av fallet. Nej, eller bus eller godis. Och istället för ett spöke har vi fått fem efter oss. Vad är det för galenskap du utsätter oss för, Coco? Jag är säker på att Coco gjorde massor av smarta iakttagelser utifrån det vi just upplevde. Den söta tjejen har rätt. Esteban, visa mina smarta iakttagelser. Svart spets, platåskor, sjavig mantel, hög hatt. Jag vet vem som ligger bakom det här. Och jag vet precis var vi kan hitta honom.